Nils van der Poel skridsko. Han slog igenom med dunder och brak i vintras och gav Sverige en ny världsstjärna i hastighetsåkning på skridsko. I februari vann van der Poel VM-guld på 5000 meter i nederländska Heerenveen och bara 3 dagar senare blev det guld också på 10 000 meter på nya världsrekordtiden 12.32.95. Han blev även årets Victoria-stipendiat.